Hallå där grabbar och tjena, jag har varit sjuk i över en vecka. Vad fan blir det för dialekt? Jag skulle prata göteborgs. Innan vi fortsätter med videon vill jag bara att ni drar er pekjävel till prenumerera-knappen och till klockan så att ni inte missar när jag lägger ut nya videos. Ha det bra, hej! Jag blev utmanad och det säger att jag blev utmanad utav svenska utmaningar och äta en falukorv. Usch. 3 minuter 41 sekunder. Men det känns som att den här skulle nog vissa kunna göra bättre än mig, så jag skulle nästan vilja utmana en person, en specifik en dag med livros. Han är rätt så snabb på att äta. I alla fall en pizza. Och en potatisgratäng. Vad fan är vi nu eller? Göteborg, vi är i Göteborg fortfarande. Jag blev utmanad. Det är så här att jag har varit sjuk i en vecka, så jag har inte orkat lagt ut någon video och sådär. Men vad fan, jag har sett att jag blev utmanad utav den Jeppson. Han åt en potatisgratäng på 800 gram. Och nu är det som så här att jag skulle vilja skicka med den här utmaningen till 2 personer. Nummer 1 är en kille som jag har sett äter väldigt snabbt, dricker väldigt fort. Det är nämligen en dag med livros. Antar du utmaningen att äta 800 gram potatisgratäng så snabbt som möjligt? Kan du slå min tid? Det tror jag att du gör. Men antar du utmaningen, kommentera gärna för. Jävligt slö var du, måste jag säga. Fan vad slö. Den här åt han upp på 3,55. Och sen svenska utmaningar. Han åt en falukorvsring på 800 gram på 3,40 eller något sånt där. Också slö som fan. Och det är egentligen så att jag väger ju 245. Men jag tänkte jag gör de här utmaningarna nu. Och sen går jag på den här dieten som jag berättade om lite tidigare. Att jag ska gå ner över 20 kilo på 2 månader hade jag tänkt med. Inga problem. 90 ska jag gå ner till. Jag väger väl 114 idag. Så jag tänkte gå ner på 2 månader. Det är väl inga problem. Nej men jag vet inte vilken vi ska börja med. Vi börjar med här. Följke. Men fan vilken jävel. Petra, kom och kolla vad den är då. 800 gram falukorv. Lite smask va. Oh my god. Jag blir skitäcklad och jag tycker att utmaningen är ganska tråkig. Inte för att du är tråkig, svenska utmaningar, men att sitta och gegga i sig ett kilo falukorv. Nah, jag är lite äcklad av kött, griskött och sådär, och köttproduktion och allt vad det innebär. Och det kan vi ta i en annan video, men min kompis Kajsa kommer utmana dig istället. Klara, färdiga, kör. Ett, varsågod. Ett fort, det är tävling, ett fort. Du får äta, varsågod. Du måste äta här, du kan inte äta. Det går på tid det här. Bra, kom igen. Duktig Kajsa. Bra, ät fort. Nej, du måste äta här. Det är bord. Vi äter vid bord, du och jag. Nu för till. Bra, ät fort. Du är skitslå. Hon är sämre än utmaning, svenska utmaning. Vad fan? Vad fan? Vad är problemet? Svälj i kurven. Så, och så har du den där. Ät den med. Så, bra. Duktig tjej. Duktig tjej, bra. Bra, nu börjar du få upp farten. Ät den där också. Jag hjälper henne lite här. Nej, vänta för fan. Du måste vara med på film allting. Ät här nu vid bordet. Så, bra. Och tappa lite, det gör inget. Så, duktig tjej. Kom igen. Kom igen nu då, det går på tid det här. Vi kommer sumpa det här, jävla skit. Du får stryka av en människa. Nu får chansen att äta farlig kurv. Kajsa äter ju väldigt strikt mat annars, hon äter ju såhär svindyr hundmat. Och kostar ju 2000 spänn i månaden den här hund i drift. Ät nu då, det går på tid, kom igen.
Bra Kajsa, duktig tjej. Varsågod, ett mat, kom igen. Bra, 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 kom igen nu. Ett kilo snart nere, kom igen, bra. Kom igen nu då. Bra jobbat, kom igen. Kom igen, och så lite kvar här bara. Så, så, och den. Bra, så, yes. Vi får se om hon klarar det, jag vet inte fan. Jag lägger till en klocka efteråt. Men ändå bra jobbat tycker jag. Fan vad gött va, med kurv. Det trodde du inte. Att det skulle bli kurv när farsan tog fram kameran. Det brukar ju bli kurv för Petra annars när farsan tar fram kameran. Nu får du gå ner. Nu får du försvinna härifrån. Så. Så där. Men en potatisgratäng, det kan jag dra i med. Inga problem. 800 gram. Ska vi se, du tog ut på 3.55. Riktigt dålig tid måste jag säga. Riktigt dåligt. Mm. La la la. Det ska bli gott med lite mat. La la la. Ohoho. Mm, det här är jävligt gött. Den här potatisgratängen är riktigt god. Riktigt god. Kommentera förresten vad ni tyckte om Kajsas prestation i utmaningen. Fan, det var en utmaning. Hon var ju inte ens beredd liksom. Förstår ni? Och ändå presterar så jävla bra. Ja, kommentera. Hon är en samojed förresten på 3 år. Hon är en tjej. Och hon bor här med mig. Hon är min kompis. Ja, en duktig tjej. Bra jobbat. High five på den sen. Så, då är potatisgratängen. Mm. Nu ska den här in i ugnen. För det hade Jepson gjort. Och fan, ska inte fuska. Sen så åt han upp den och man får inte dricka till. Så att jag slänger in den här ugnen så får ni vänta en liten sekund eller två. Shibiripap, shibiripap, shibiripap. Oj. Det fräser här i, det kanske inte skulle. Jävlar. Jag går runt lite för att annars kommer jag bränna mig. Om man vill inte bränna min lilla, sin lilla säft. Vill man inte göra. Man får inte dricka någonting till. Jag ställer bort den så jag inte råkar dricka. Då failar jag om något såhär. 3.55. För det är lilla. Fan vad dåligt. Och jag är inte beredd. Fan. Jag är inte bra på att äta fort. Gud vad mycket det såg ut nu helt plötsligt. Den växte i ugnen tror jag. Oh, den är varm också. Jag kan inte tölja i skiten. Klara, färdig här, kör. Det är Jepson. Nu får du step up. Step up. Step up mannen. Magen syns när jag blir så jävla fet. Ja, men det var väl det. Tumma upp klippet. Nu tumma upp klippet. Tumma upp klippet. Kommentera vad du tyckte om Kajsas prestation. Vad du tyckte om min prestation. Kommentera om du har saknat mig. Skriv nu ord, skriv nu snällt, skriv ett brev, skriv hej. Så ses vi i nästa video. Ha det bra, hej!